Vi är Spelskaparna. Välkommen till Spelskaparna. Och gäst idag är Martin Lindell. Välkommen. Tacka, tacka. Du har ju jobbat i spelbranschen ganska länge på många olika sätt, bland annat med publishing. Och du har även skrivit böcker om spel. Du har skrivit en bok om Sega, en bok om Nintendo 8-bitars och en riktig tegelsten till bok som heter Svensk videospelshistoria, som jag har plöjt igenom med stor glädje. Och idag tänkte jag att vi skulle prata om publishing. För att det är någonting som, dels har du skrivit om det i böckerna men också jobbat med det i många år. Men om vi börjar i en annan ände, hur blev du egentligen intresserad av spel från början? Det allra första mötet, jag kommer inte ihåg exakt vilken ordning, men vi hade Game & Watch, Fire och Donkey Kong Junior. Så de spelade jag oerhört mycket. Och så hade min storebror två stycken tv-spel. En simplare Pong-klon, en Coleco Sportsman och en Intellivision. Så det var väl liksom början. Men sen var det ju med en Nintendo 8-bitar som det verkliga intresset blomstrade upp. I början så hyrde vi konsolen. Det var ju rätt dyrt att köpa en, så det var lite, man skulle verkligen intresserad. Och sen efter ett par omgångar när man har hyrt över helgen så insåg man att det kommer att vara billigare att köpa ett Nintendo 8-bitars istället. Just det. Men jag tänkte att vi skulle gå vidare till, du började jobba i någon datorbutik eller något sånt där, eller hur? Ja, exakt. Alltså, jag ville ju gärna programmera och skapa och försökte i GV Basic försökte jag göra enklare spel. Men det där liksom rann ut i sanden. Jag hade inte så många vänner som var så intresserade tyvärr. Det var väl en eller två. Men det blev liksom aldrig att man drev på varandra och hjälpte varandra. Man försökte göra så här batch-demos och textäventyr och fraktaler och sånt. Men det slutade väl där helt enkelt. Och jag gillade spel hemskt mycket, så målet var hela tiden, vad kan jag då göra istället? Och så jag började praktisera på en butik vid namn Nydata i Kristianstad. Och det var en sån här klassisk datorbutik från den tiden där man då började sälja PC som man byggde ihop själv. Och PC:erna hade då börjat växa rätt mycket, CD-ROM kom ju, sen kom ju hem PC:n. Och så expanderade man på tv-spelen, som framförallt det jag jobbade med mycket. Att vi tog in fler format, började byta in begagnade spel och sånt där. Så att började även sälja Nintendo och PlayStation och så vidare. Så där jobbade jag i 5 år. Det var en väldigt, väldigt bra plantskola. Man lärde sig väldigt mycket om spelbranschen. Man kan ju tänka att butik, det kan ju inte vara så inspirerande, men på den tiden när det var en individuell butik så hade man mycket frihet. Vi gjorde roliga saker som sätta ett demoställ med Saturn på lokala McDonalds. Man var liksom kreativ och vi köpte importerade spel och vi köpte konkurspartier och sånt där. Så det var ju väldigt, det var mycket frihet och väldigt kul. Men jag skulle bara vilja fråga där då, för att om vi tänker på det här temat för det här avsnittet med publishing. Idag känns det som att det är mycket mer centraliserat, alltså centralt styrt när man publicerar någonting. Men här var det verkligen då att ända nere i Kristianstad så fanns det liksom, kedjan sträckte sig dit, att det fanns ett arbete där som var viktigt också för att promota nya produkter och nya spel och sådana saker. Ja, jag tror att det var en dels. Visst, du hade ju vissa starka aktörer som Åhléns till exempel, alltså som var stor och liten, var också, hade ett par olika butiker i, men det var ju väldigt mycket drivet av lokala aktörer, typ Vestium Data i Göteborg och Landbergs och JP-spel och tv-spelhuset Gameland och allt vad de hette. Men vad hade ni för incitament att lyfta fram ett visst spel eller Sega Saturn då, till exempel? Ja, det var ju att vad man trodde på och vad man fick stöd från och vad man kunde göra. Så istället för att någon kommer och säger att spel A ska stå på hylla 2, sektion 3, så
allt det gjorde vi ju själv. Och just eftersom det var väldigt mycket lokalt starka butiker så fanns det ju mycket mer säljare och, som åkte runt. Så det kom ju representanter från Levande Böcker och då olika bolag. Och det fanns ju fler lokala förlag då. Vi hade ju spel från, ja men det är ett backpack och du säkert, jag har alla hört och många spelat säkert växt upp med. Men även då Levande Böcker, Bonnier Multimedia och liknande. Ja, kan du ge något exempel på Levande Böckers spel? Kanske lyssnarna minns. Det var ju Lek- och lärserien. De översatte och lokaliserade en del spel. Men sen utvecklade de mycket också lokalt som Kakelspektakel, Emil Lönneberga. Sen var det ju då, ja, de hade ju Sim-spelen. Alltså jag tror det var Sim Park och Sim Stad, om jag inte minns fel. Och om man tar det kedjan bakåt där då, om det var internationella titlar, hur gick... För då hade ni kontakt direkt med de här svenska förläggarna, men om det var internationella titlar, hur såg det ut från butiken liksom? Ja, då hade man ju representanter eller distributörer. Och det var ju egentligen de som var spelbranschen kan man säga under en stor tid. Distributörerna var ju de som anställde väldigt mycket folk och var väldigt stora. Jag tror Bergsala till exempel då, som en Nintendo generalagent. Det var väl 90 personer eller något sånt där under en tidpunkt. Så de här fanns det ju då ett antal olika. Så de hade ju då fått en generalagentur eller en distributionsrätt och släppte då spel och representerade då den lokala marknaden. Sen importerade vi lite själva när det saknades representation. Jag kände ju till en del av de här PD-spelen eller public domain som flödade runt på diskett. Och så fanns det ju fullversioner. Oftast var det att man skulle skicka pengar i ett kuvert. Men vissa av de här spelen blev ju även utgivna som i liksom riktiga boxar. Så spel som Yes Jackrabbit minns jag att vi köpte från Prism Leisure i Storbritannien. Och tjänade ganska mycket pengar på faktiskt. Och den annonserade vi själva i olika lokaltidningar då. Så det var ju lite annorlunda definitivt på den tiden. Och det förändrades väl när de stora aktörerna började etablera lokala kontor. Så det började med Electronic Arts. De hade gjort en stor satsning med Elite-serien på Mega Drive. Och då öppnade man ett eget kontor med Stefan Lampinen i spetsen. Så då följde flera andra som THQ och Konami och så vidare som då också började med egna kontor helt enkelt i Norden. Och för din egen del, vad var det som du gjorde efter att du hade jobbat i den här butiken då? Ja, det kom en tidning till butiken som heter Manual, som var branschtidningen för spel. Och en vacker dag så stod det att de sökte frilansskribenter. Och det tyckte jag var lite kul, för jag hade ju parallellt börjat skriva på internet. Det här var ju då när internet var nytt. Man hade någon så här, eller nytt och nytt, men jag hade någon så här Swipnet-hemsidan. Så då kände man, vad kul, de söker frilansskribenter, jag kan väl testa. Men vad var det för typ av artiklar som den här branschtidningen skrev om? För då handlade det ändå mest om liksom att förlägga spel då. Ja, precis. Det var ju spelnyheter, men det var från branschperspektiv. Så handlade det mer om försäljning, marknadsföring och alltså business-sidan kan man säga. Och vi skrev en del om spelutvecklare. Men mest de som skickade pressmeddelanden för att de var börsnoterade. För då hade de informationsplikt. Större delen av tidningen var ju helt enkelt om distribution och förlag. Alltså det var ju, dels var det ett organ för dem att prata mot butikerna som då utgjorde den större delen av prenumeranterna. Och dels var det de som finansierade med annonser också. Och så sammanställde vi statistik, försäljningsstatistik från butikerna som då skapade den officiella topplistan. Men det var ju väldigt mycket, det handlade om vilka var veckans releaser. Vi sammanställde alla olika utgivningar så att butikerna hade en enkel lista. Vi skrev om aktuella spel och så skrev vi om kommande plattformar, kampanjer och nyheter. Men när är vi i tiden nu ungefär? Ja, så det började då mars 2000 och sen rullade det här på då i 7 år. Väldigt roliga år. Jag ser bilder att jag var på flera olika E3 och den här gamla ECTS-mässan. På det sättet var man ju otroligt lyxig position. Man fick träffa massa
spelutvecklare och spelutgivare intervjua och fick se spelen väldigt tidigt, och så fick man ju då pressex skickade till sig. Så att på många sätt var det ju ett drömjobb. Man var liksom en spindel i nätet. Men sen började ju internet slå igenom mer och tidningen liksom moderniseras inte riktigt, och antalet butiker blir färre. Det blir fler kedjor. On-off, Mediamarkt eller vilka det är, CDON, Webbalans. Det blir mer centraliserat. Så att tidningen har inte riktigt samma behov, och mycket av distributörerna tänker snarare på massmarknad. Där i den vevan, 2007, så började jag istället jobba på branschföreningen direkt. Och branschföreningen hette då MDTS. Och sen fanns det då en för utvecklarna som heter Spelplan ASGD. Och istället för att då jobba under de här konstiga akronymen, så beslöt vi att skapa en gemensam paraplyorganisation som heter Dataspelsbranschen. Jag jobbade väldigt mycket med statistik och förbättra den. Det var mycket public affairs och jobba mot kulturdepartementet och myndigheter och försöka vara proaktiv. Vi gjorde broschyrer tillsammans med medierådet med deras hjälp. Så det var mycket arbete kring PEG i åldersmärkningen och bygga rapporter, demografi, statistik. Det var ju någon som hade gjort den första spelutvecklarindex som inte blev publicerad, men sen fortsatte jag då med att göra spelutvecklarindex och alltså samla ihop statistiken och göra rapporter. Ja, det är alltså att spelutvecklarindex är en rapport som kommer varje år där man kan se hur den svenska spelbranschen utvecklas, hur många företag det finns, hur många anställda och så vidare. Då. Exakt. Den har ju varit ett väldigt, väldigt viktigt instrument i att liksom synliggöra mångfalden och storleken av den svenska spelbranschen. Och det ledde också till att det här evenemanget Invest in Games kickades igång också. Vad är det för event? Det kanske kan beskriva för lyssnarna. Ja, tanken var att vi ville liksom skapa en mötesplats. För när IT-bubblan kraschade, då drabbade delvis spelbolagen också. Så det var svårare väl med att få kapital. Det var oftast allmänt svårt att få investeringar i Sverige. Så då förhandlade man om hur kan vi liksom proaktivt jobba för att skapa bryggor och intresse. Så då tog vi spelutvecklarindex och presenterade den där, samt hade paneler och andra talare som då med syfte att dels lära spelutvecklare mer om hur det går till när man ska investera och vara i den världen. Och dels då för finansvärlden hur spelskapande också går till då. Men det var väldigt lyckat, och nu på senare år så går den ju på Nasdaq i Frihamnen, så det har ju verkligen kommit in liksom i finansvärldens högborg, kan man säga. Ja, just det. Ja, det är snyggt. Men jag tänkte bara för att knyta an lite till det här med publishing igen då. Alltså från 95 någonting när du började fram till 2007, fanns det flera stora förändringar, eller var det just det här med att internet började slå igenom och försäljningen förflyttades dit? Ja, det kan man väl säga såklart. Dels hade det gjorts spel på mobil, men det var rätt krångligt att köpa och ladda ner. Så iPhone var ju såklart en revolution. Och så började då digitalt på PC med Steam och sånt komma. Så det förändrade väl lite förutsättningarna. Och det är en ganska bra övergång, för att just då, början på året 2011, så började jag jobba på Pornvision. Och Pornvision är ju alltså en förläggare. Man kan säga att det är resultatet av väldigt många samgående uppköp som resulterade i Pornvision. Och det som var väldigt spännande, det var att Porn hade ju en idé om att jobba mer digitalt. Där var det ju såklart mycket iPhone, men även PlayStation Network, eller PlayStation Store, då, alltså PS3. Och WiiWare också faktiskt. Vilket var väldigt kul, för då fick man liksom direkt access till PlayStation och Nintendo och prata med dem. Och då på den tiden hade man ju slottar, så att om man hade gett ut fysiska spel så fick man även digitala slottar. Så det fanns ju vissa publishers som var internationellt stora, hade de här slottarna och gjorde dealar på dem ju. Alltså att man kunde, det här var nytt för mig, kan du berätta om de här slottarna, hur funkar det? Ja, alltså på den tiden kunde du inte bara ge ut hur många digitala spel du ville, utan de hade någon slags liksom kontroll. Så jag tror ett av de här svenska spelen som var rätt tidigt ute, det var ju, jag tror det var Commanders av
det var Southend, vilka det är, jag kommer inte ihåg exakt. Men i alla fall, det var ju utgivet av Vivendi, och då hade Vivendi gett ut massa spel fysiskt, och då fick de slottar så de kunde ge ut de här spelen. Alternativet var att man pitchade direkt till Microsoft, och de hade då ett selektivt val som de då gav ut själva digitalt. Så att man kan säga att det digitala var betydligt hårdare. Idag är det oerhört lätt förhållandevis med Switch och Lotcheck att komma ut. Vem som helst nästan som klarar liksom de tekniska grunderna för att komma ut med spelet, för att komma ut med ett spel på Switch. Samma på iPhone och Google, det är väldigt få spel som nekas utgivning. Så, men på den tiden var det betydligt svårare, så att det var ju väldigt, det var mycket högre kvalitetskrav och liksom högre barriärer helt enkelt på konsol. Och vad, kan du nämna något spel som du höll på att jobba med detta med? Ja, det var ju väldigt mycket iPhone och iPad, och vi började på slutet något på Android också. Så att där var det ju ett spel som faktiskt låg etta på iPad i USA och jag tror etta på iPhone UK. Skapat av danska Tactile som då Pong gav ut, som hette, långt namn här nu, Pirates versus Ninjas versus Zombies versus Pandas. På PlayStation gav vi ut Max and Magic Marker Gold version. Det hade Move-stöd. Det var ett Wii-spel från början. Det sålde faktiskt helt okej. Jag fick bra stöd av Sony just eftersom det var använde Move-funktionen. Sen en miss var väl Miff på WiiWare. Så det är ju ett spel för små barn. Och de som köpte spel digitalt, det var ju knappast barnfamiljerna. Jag tänkte ju att på en vision vi har, alltså det blir ju mer och mer bredare att det är iPhone, iPad. Man ser att barn börjar använda mer av familjerna. Så min tanke var att vi ska istället utveckla spel som Häst och Pony, Backpacker, Mulle Meck på denna plattformen. Och liksom tidigt skapa en position där och vi kanske kan använda gamla spel och porta. Men vi hann aldrig komma riktigt så långt. Vad som hände var att Pan gick knackigt, man hade stora överlager. Och en del av de här förlöksatsningarna hade varit lite, skjutit lite vilt. Så man satte stopp mycket för det här digitala. Och istället så koncentrerades förlagsverksamheten till primärt fysiska utgivningar. Och det var Nintendo DS. Innan jag kom in hade vi haft en jättestor hit med Flåklypa Grand Prix. Med den här norska dockfilmen som är jättestort i Norge. Just det. Och det var lite kult i andra länder som Tyskland och Japan. Och de hade gjort ett spel på det då, eller? Exakt, Nintendo DS som hade sålt fruktansvärt mycket. Så där gav vi ut då ett par olika DS-spel, och det som ligger närmast hjärtat är såklart Pippi Långstrump, för det jobbade jag väldigt mycket på, väldigt hårt. Vi jobbade tillsammans med Sallkråkan och visade spelet för dem. Det var norska Ravn som utvecklade det. Det var väldigt kul tid och det var ett bra spel. Och vi lyckades sälja det på export också, så att det lokaliserades i väldigt många språk och fanns att köpa i de tysktalande länderna, i Frankrike och Holland. Vi lyckades aldrig med Japan. Jag åkte till Tokyo Game Show och hade faktiskt ett par möten, men det var fler än en som sa till mig, kom tillbaka med Mumin. Och när man gick runt i Japan, liksom, man såg ju Mumin överallt. Och jag visste ju att Mumin var stort. Men någonstans som svensk så trodde man ju att men Pippi, det är ju stort i Japan. Men det fanns ju ett mobilskal och en block hittade jag typ. Och jag pratade med licensagenten där och de sa ju att Pippi i Japan är ju mest 40 plus kvinnor, att det liksom har varit ett gap där man hade tappat en generation, så att det är liksom att först återetablera det. Så det var lite tufft, så att det blev ingenting med det, men det var fortfarande kul, och Pippi sålde väl en 40 000 och det låter kanske inte så mycket, men det var väldigt bra för vad DS och 3DS och då främst några europeiska marknader. Och då jobbar man ju med ett känt IP, så att då har man liksom en trygghet i det, och vi jobbade väldigt mycket med, eftersom det här då var fortfarande DS och det var barn, så jobbade vi mycket med POS-material i butik, alltså affischer och hyllor. Jag är väldigt stolt över att jag designade en rolig, det finns en känd illustration där Pippi liksom är lutad med så här gula staketet, och så designade vi så att vi satte liksom en hylla då där spelen stod nedanför henne på staketet. Så det fanns lite så här Coop-expertbutiker och andra spelbutiker. Så vi gjorde en väldigt stor insats av det.
Sen vet jag att jag visst, det var ju fick ganska rätt bra recensioner i dagstidningar, men det är klart det var ett spel för yngre. Det var liksom inte hardcore gamers tyckte väl inte det var så roligt såklart, men det var ändå uppskattat. Och det är lite svårt, hur ska man få uppmärksamhet om speltidningarna är ointresserade? Så då försökte vi tänka till att hur kan vi liksom nå målgruppen som då är främst föräldrar. Och just då, apropå det här sånt här med influencer och sånt, då var ju det stora mammabloggar. De hade blivit jättestora. Så att YK Fung, som numera jobbar på PlayStation i Norden, han var ju PR-ansvarig i Sverige. Och han kom ju på idén att vi skulle jobba mot mammabloggar. Så hade ett jättebra event på Tekniska museet där vi fick låna konsoler från Bergsala. Och barnen spelade. Sen hade vi föräldrarna inne och lyssnade på oss prata lite om spelet och åldersmärkning och lite andra sådana grejer. Så vi gjorde liksom till en helt tematisk dag på Tekniska museet. Så fick vi en hel del inlägg faktiskt och glada miner. Så det var så här lite smart tilltag faktiskt. Ja, verkligen få ut till den. Det är en ganska svår målgrupp annars. Liksom. Mm. Men jag tänkte bara, du har ju nämnt, när vi har pratat här nu så har du ju nämnt både E3 och ECTS och Tokyo Game Show och sådär. Vilken roll har liksom de här mässorna haft för distribution och så, skulle du säga? Ja, det är ju monumentalt för att det är där man träffar alla. Och jag vet ju nu idag när vi har haft liksom coronatider och det är online-event och liknande. En mässa som E3 får ibland mycket skit att det är bara liksom lite stora jättar som har gamla montrar där. Och visst, förr i tiden var det så att det var inköparna som kom dit, tog orderblocket att Blockbuster ska ha 10 000 och Chulahoppsan Games i Kansas ska ha 10x. Att det var liksom en säljmässa. Så var det då internationella distributörer som kom dit och också kollade in nyheter och slöt avtal. Så det var ju väldigt viktigt för business to business. Sen efterhand har det gått över till att bli mer medieinriktat. Och där kan jag förstå att såklart livestreams och Nintendo Directs är väldigt mer effektiva. Samtidigt finns den här samlande funktionen att när du har allt på plats så kommer liksom lite bredare media, du får mer attention. Den positionen E3 har som nav i spelvärlden är fortfarande väldigt, väldigt viktigt och väldigt bra. Och sen har du då den andra effekten av att du träffar ju väldigt många olika aktörer där. Folk som pitchar spel, avtal, visar. Så för business to business är det också väldigt viktigt. Och där är möjligt att E3 lite har både varit bättre på att fånga upp detta. För att mycket av de här networkingen och mötena sker ju i hotellen runt om. Framförallt JV Marriott, jättekomplexet som byggdes för inte så många år sedan. Det är ju som att gå runt i ett rave-party på vardag. Det är så här hålögda folk som letar efter vem kan jag sälja mitt spel till. Och folk som hoggar soffor och sätter sig på morgonen och beställer kaffe bara för att ha en plats i lobbyn hela dagen. Och det är samma med GDC. Visst, folk går ju dit för talks eller alltså, ja, föreläsningarna och mycket kan man ju se online. Men det här mänskliga mötet, de här spontana grejerna är väldigt svåra att ersätta. Så jag tror aldrig att mässor på det eller konferenser kommer att försvinna, men det är klart att däremot själva sig nyhetsvärdet med de här digitala showerna är betydligt bättre nu när du kan prata direkt mot slutkonsumenten i form av spelare. För var du tvungen att ha en från media, men när jag åkte till E3 förut åkte jag dit med en analog kamera, en laptop. Jag tog kort, jag skrev ner, jag transkriberade intervjuerna, skrev ner, åkte hem, framkallade korten, skannade dem, layoutade texterna jag skrivit och publicerade, så kom tidningen ut en vecka senare. Men idag så är det någon som klickar på mobilen och du postar direkt online i dina sociala kanaler och typ titta, oh, jag har spelat ett nytt spel. Det är liksom så otroligt stor skillnad, vilket gör att förutsättningarna förändras ju såklart. Ja, verkligen. Men av alla de här, du har varit på ganska många olika mässor, vilken är din personliga favorit? Ja, svårt. Men E3 är ju nära hjärtat just eftersom jag varit där så många gånger. Och det har alltid varit så mäktigt med nyheter och folk man träffar. Och det är en speciell känsla. Men annars på senare år så skulle jag nu säga Bit Summit faktiskt. Vilken är det?
Det är en mässa i Kyoto, en indiespelsmässa. Och den är otroligt genuin. Det är egentligen en konsumentmässa. De, precis som många andra av den här typen av indiemässor, så kan man då ansöka om att få sitt spel utställt. Sen finns det då plats för sponsorer också som har mer riktiga montrar. Men det fina är Nintendo, Sony och Microsoft är där. Men de ställer bara ut indiespel. Det är liksom inga Gears of War, inga Super Mario, utan det är Untitled Goose Game. Och det var första gången faktiskt vi visade West of Dead när jag var på Raw Fury. Det var utan announcement eller någonting. Det var mest så här för att testa spelet i en live environment för att se hur reagerar spelare. Förstår de det och vad tycker de om det? Men i alla fall, den är fantastisk mässa. Den är, även om det är en konsumentmässa, så är det väldigt mycket business to business också. Att man träffar mycket aktörer där från Asien, men sen är även alltså sådana som Devolver och Dotemu, ja, Raw Fury och så vidare är ju där också, så att väldigt bra stämning, väldigt roliga fester i anslutning och väldigt, helt klart en mysig favorit kan man säga. Ja, det låter väldigt kul och att det just är så nischad liksom på det segmentet då. Mm. Men om vi hoppar tillbaks in i kronologin lite grann då. Du gick ju så småningom över till DICE. Ja, precis. Så Panvision då krympte ju. Man jobbade liksom mer uteslutade som en distributör. Och Pippi blev ju faktiskt det sista spelet. Jag såg ju lite writing on the wall där tidigare att bolaget blir mindre och jag analyserade på det sättet att jag vill vara där det händer. Jag vill inte hamna efter och Pan var på ett isflak som på något sätt krympte. Så då började jag fundera på vad jag skulle göra istället och hörde runt lite. Och jag kände ju väldigt mycket folk sedan manualtiden och Patrik Bach som då jobbade på DICE sa till mig att ja, men DICE behöver alltid bra människor. Och jag tänkte så här, men jag kan ju liksom ingenting om spelutveckling. Jag menar, du vet, jag kunde inte ens GB-basic eller Q-basic. Vad vill ni med mig? Men så visade sig då att de har ju faktiskt marknadsfunktioner på studion. Och jag hade ju för övrigt då parallellt med att jag jobbade på manual så hade jag ju studerat marknadsföring på IOM, en tvåårig diplomkurs. Så jag hade ju skaffat mig lite kunskap och verktyg. Så DICE kom in som produktchef och DICE, eller EA då ska man säga, att studierna har ju faktiskt väldigt mycket självbestämmande. Och man har då, DICE var bland första att ha inbäddat marknadsfolk som jobbar väldigt tidigt med liksom, vad är det som gör spelet unikt och hur tänker vi kring spelarna och deras preferenser och hur ser trenderna ut och hur ska vi marknadsföra detta spelet? Så strategisk marknadsföring helt enkelt. Ingen taktisk att vi ska ha annonser och sen ska vi göra se och så här många tweets eller affischer eller vad det kan vara. Utan strategisk marknadsföring liksom, från grunden. Så det var ju oerhört tacksamt. Det var liksom verkligen wow. Får jag jobba på DICE som jag hade sett upp till i många år. Så att få komma in då på DICE, det var ju tidigt på året 2013. Då jobbade jag som produktchef och bra timing att börja. Jag fick ju jobba med Battlefield 3-expansionspaket. Vi skulle släppa Endgame i alla fall, så att Endgame var det som jag fick hugga tänderna i, vilket var en bra liksom, onboarding-projekt och lära sig organisationen lite och så. Och då jobbade vi mycket mot olika andra tvärfunktionella team. Så vi interagerade väldigt mycket med EA Publishing som sen då skulle tillverka och sälja spelet. Och de här stora projekten, du vet, med online, där är operations, så där är entitlement, så där är olika SKUs och allting. Nu slänger jag mig med massa konstiga termer, men kortfattat väldigt komplext. Lite också det här oljetanker som tar lång tid att vända, men när den väl liksom har vänt åt rätt håll, då är det en ångvält som ryker som tusan och kör över allt. Alltså EA är en väldigt imponerande organisation. Väldigt mycket, mycket duktiga människor. Väldigt bra arbetsgivare. Såklart en nackdel att amerikanska företag lite mer politik och annan mentalitet. Och det var tidsskillnaden eftersom huvudkontoret för EA är i Redwood Shores på västkusten i USA. Så det är väldigt mycket sena möten. Men det stora första då efter expansionspaketet var ju Battlefield 4.
Och det var så här jätteprojekt där det var en massa olika delar man jobbade med. Pre-order-grejer. Vi la ju till China Rising, första expansionspaketet som förbokningserbjudande. Men även mycket såna här partnerskap. Vi hade ju... EA sålde ju mycket marknadsföring eller sålde liksom media sales. De sålde partnerskap tillsammans med sådana som Axe och Slim Jims Beef Jerky och sånt. Vet, så man köpte liksom sitt paket Beef Jerky så fick man en dog tag i Battlefield. Allt det här skulle då koordineras. Det var någon på Business Affairs och det var vi, och så skulle någon då stackare göra massa dog tags, så de skulle ha entitlement, så de skulle ha en key master code, och så allting blev liksom väldigt komplext. Men som sagt, när allting rullade så var det ju en otroligt kraftfull maskin alltså. Ja. Ja, jag kan känna igen att jag har druckit någon Monster någon gång med lite Battlefield eller är det Call of Duty, nu blir jag osäker. Ja, men det, båda två faktiskt har varit på Monster, så det är helt rätt. Och jag har haft lokala energidrycker, en som heter PowerPoint i Tyskland som också var brandat med Battlefield. Ja, men det känns ju väldigt avancerat om man jämför då liksom med kanske när Elitserien skulle ut då på 90-talet jämfört med Battlefield, att det verkligen har vuxit till något. Det är helt andra proportioner på det liksom. Ja, och sen jag som kom från Pambition där vi slet. Vi var ju fyra, sen bara tre på förlaget. Och då kommer du till EA där liksom bara vårt marknadsteam är fler än tre personer. Men vad gick gränserna där mellan liksom vad ni på DICE kunde göra och vad ni var tvungna att ta hjälp av EA? Eller det var kanske liksom ett ständigt samarbete på något sätt? Ja, det var ju mer vårt ansvar var att leverera liksom en marknadsplan och sen vara interfacet med publishing och IAs marknadsteam. På ena sidan var det mycket samarbete, samtidigt var det också vår roll att liksom, som produkt och sen brand managers skulle vi liksom safeguarda Battlefield, så att det vi ska såklart instruera och hjälpa så det blir bästa, men vi ska också liksom se till att det genomförs rätt, så att det är on brand så att säga. Just det. Så jobbar jag också med Mirror's Edge också lite, hjälpte till där. Men den stora var väl Battlefield 1, där var liksom allt perfekt i form av announcement med livestream, att vi hade gjort väldigt mycket fokusgrupper och vi hade varit väldigt noga i alltså hur uppfattas första världskriget. Och spelet fick extra tid, mycket runder kring single player där. Från början skulle du ju inte ha single player, men sen var det här med att uppfattade värdet, om man inte har single player inte lika stort, hur ska vi gå och kunna sälja som ett fullprisspel? Så det gick väldigt mycket fram och tillbaka, mycket tester. Jag är väldigt stolt över Pippi, vi var så få då. Men Battlefield 1 och Battlefield 4 var en annan sak, det var 40 000, du vet, det sålde man ju på en dag. Men så var det också en mycket större team, man var liksom en kugge i en större organisation, men det var ändå väldigt bra sammanhållning på DICE. Och där är också en otrolig tillväxt. Alltså när jag kom in så var det väl 300 personer. Och på slutet så tror jag det var 700 personer i byggnaden som jobbade med IA på olika funktioner. Alltså inte bara DICE. Så många var det väl i hela svenska spelbranschen när du jobbade på Manal, kan jag tänka mig? Ja, jag knappt ens. Men från det här stora DICE då, så har du sen också jobbat på lite mindre skala med Raw Fury? Ja, alltså DICE, som jag sa, det var mycket liksom drömarbetsplatsen. Man tänkte att det kunde inte bli mycket större. Sen är det klart, sen kom ju företag som Mojang och King och visade att det kan bli större, vilket är kul för hela svenska spelbranschen såklart. Men för mig var det väl lite att efter nästan 6 år... Man tröttnar väl lite på Battlefield faktiskt, tror det eller ej. Men det hände rätt mycket under den tiden att det är väl många andra som inte är missnöjda, men de ser vänner som får investeringar för att göra sina drömprojekt, att efter 10 eller 15 år som vissa hade jobbat med Battlefield, så kanske det kändes att ja, men kanske jag ska göra spelet jag drömt om. Så det var ju många som har liksom gått till andra
andra studios eller startat eget. Och det var lite omvälvningar, så att just då kände jag väl att det var en bra timing att gå vidare. Många av mina kollegor hade slutat. För det var lite det sista som höll mig kvar, var ju mycket lojaliteten till liksom de närmsta kollegorna som jag uppskattade oerhört mycket. Där är några kvar som Beta, Sebastian och så vidare som man hade väldigt kul med. Men då var det KM som hade ringt mig från Raw Fury. Han var ju den gamla studiechefen på DICE som hade stigit högt i EA-rankorna, men sen vi vill liksom tillbaka och göra andra saker, och han började ju investera han investerade i HatRabbit och massa andra bolag. Han investerade bland annat i Raw Fury och började jobba där operationellt. Och då berättade han att de ville växa lite och behövde mer folk. Jag tyckte det lät jätteroligt, för jag tyckte det var ett härligt gäng och jag kände ju väldigt många sedan tidigare. Det var mycket gamla dicare och jag tyckte stämningen var bra och väldigt bra team, väldigt bra titlar. Och det var, jag tror då jag bestämde mig, var ju när jag var på E3 och hade träffat några av de amerikanska. Det är rätt mycket då, eller mycket, men det är några som är stationerade i USA. Då hade man precis visat Sable till Xbox. Och jag bara tappade hakan. Bara, shit, ska Raw Fury ut det här? Wow! Så det var liksom det som verkligen fick. Ja, men nu, det här måste jag ju hoppa på. Ja, det är sjukt snyggt alltså. Måste jag bara instämma, Sable. Ja, och det är väl lite, kan man säga, det här med indiespel. Att man vågar ha lite mer konstnärlig uttrycksform. Man behöver inte tänka lika mycket på preferenser och så vidare. Utan det handlar mer om personliga uttryck, vilket är kul. Och tillbaka till mindre team då. De flesta teamen är någonstans 3-4 personer. Förlagsverksamhet på den nivån är väldigt kul, för att man jobbar ju väldigt nära med alla. Medan EA är det så väldigt stor organisation. Då har någon som pratar med någon annan som i sin tur pratar med Sony, Microsoft eller Nintendo eller vad det är. Här är det liksom lite snabbare skott, vilket gör att man kan hitta på mycket mer och idéer uppmuntras. Att liksom det, försök heller något galet. Så det är ju tacksamt att kunna göra lite mer, lite friare tyglar. Samtidigt är jag mycket så klassisk skolad. Jag tittar väldigt mycket på den här tidiga fasen. Vad är det här spelet? För vem är det? Och hur ska vi liksom positionera det? Vilket jag tycker är oerhört viktigt innan man liksom börjar tänka på hur ska trailern se ut och så vidare. Ska man tänka på att få med de här grundstenarna. Och det är svårt då, menar du, i och med att det ofta är ganska, de här indietitlarna, det är liksom unika grejer och lite otydligt kanske vem som är målgruppen och sådär. Ja och nej. Alltså, Raw Fury har ju ingen direkt portföljstrategi, utan det handlar ju mer om att hitta magi, någonting som är bra man tror på. Sen handlar det, hur ser man till att vi hittar rätt spelare? Nu har ju ändå spelmarknaden växt så mycket och det finns så många olika typer av spelare i alla åldrar. Och det gäller ju bara att hitta till rätt spelare, och framförallt nu släpptes så mycket spel, så det gäller också att få uppmärksamhet, vilket i sig kan vara det kluriga. Och därpå, jag kan ta ett exempel med West of Dead, som är ett lite så här cellkidat spel, ser det väl ut som övernaturligt västernspel. En twin stick shooter där man ser lite isometriskt perspektiv. Man hoppar runt och skjuter då fiender och monster eller andra i skärselden. Och det finns en slags, vad ska man säga, liksom en bakomliggande lore, story liksom, som var rätt intressant. Så vi såg här framför oss pusselbitarna, att, men hur kan vi framhäva storyn på något sätt? Då var idén att vi anlitar en känd skådespelare. Ja, ja, ja. Så delar vi liksom både produktionsbudget och marknadsbudget. Det här typen av initiativ tycker jag är bra, för att det här liksom fundamentalt värde som hur kan vi göra spelet stå ut och vara unikt. Och dessutom förbättra kvaliteten då, för att det är någonting som gynnar själva spelet. Vi hade lite idéer till sist då, eftersom utvecklarna är de som bestämmer, så landade på Ron Perlman. Så vi sprängde i budgeten, men det var det helt klart värt. Så han var ju rösten i trailern som presenterar, och tack vare vi då hade den här dragaren så fick vi väldigt bra stöd av Microsoft och tecknade avtal med för Xbox Game Pass.
Och då ville de visa upp spelet på X019, deras stora show som de jämför som en slags E3 fast då på hösten. Och West of Dead var faktiskt ett av de första som var en icke-Microsoft-titel som visades upp. Och definitivt, jag tror, första liksom indie-spelet, om man ska säga, på showen. Så vi fick väldigt bra placering. Och istället för att då behöva köpa massa annonser och liknande så fick vi direkt en enorm genomslag tack vare att Microsoft sett oss på livestreamningen. Och här då i strategin vill vi då att spelare skulle direkt testa det. Så att istället för att vänta 3 månader till nästa trailer så körde vi Open Beta direkt på Xbox One. Så man kunde gå upp och ladda ner det och spela det. Så tanken var att man skulle då skaffa sig ambassadörer som då kan liksom säga ja, har du testat det? Skitcoolt! Istället för att bara se en trailer så när jag slutar. Och på Microsoft då med Xbox så då har man även en sån official club för varje spel man släpper där man kan kommunicera med spelarna som är i tweets typ som kommer upp på ditt dashboard på Xboxen. Så då i en beta så kommer jag såklart in väldigt många spelare då som du sen kan kommunicera med och säga då att nu är en ny del av beta dit, kom in och spela i helgen. Så väldigt bra verktyg. Så att det är någonting som jag är väldigt glad för som liksom fick en väldigt bra. Nu har jag fortfarande inte släppt sen, men det fick en väldigt bra liksom, announcement kan man säga i alla fall. Ja, just det. Ja, det var ju smart. Det är ju svårt och jag antar att det måste ju vara en av de stora utmaningarna för när man är på ett bolag som Roof Your, det här med att nå genom bruset liksom. Mm. Och det är ju det spelet jag vill ha jobbat mest med på Roof Your är Kingdom-serien. Kingdom 2 Crowns den senaste. Det är ju ett av få spel som faktiskt Roof Your äger IP-et. Så då har vi fått lite mer ansvar för Kingdom, för vanligtvis då som i fallet med West of Dead där deras röst var på Ron Perlman. Så är det vi som måste forma allting på Kingdom, alltså både i form av design och utveckling och var ska franchisen ta vägen och hur ska vi då jobba med det. Så att där hade vi en annan kul grej apropå att synas då. Det är en sak att vi har byggt upp en publik och vi når ut och det säljer väldigt bra. Det fanns på Xbox Game Pass och spelarna frågade konstant efter mobilversionen och det är rätt ovanligt att folk aktivt frågar efter något att de verkligen vill spela det. Men då efter 1,5 år så skulle den första stora, vi har gjort några uppdateringar innan med Challenge Islands och liknande som är sådana utmaningar. Men då skulle den första stora liksom, nya settingen komma in. Och det här med synas är rätt klurigt för att framförallt är man då ett pixelspel. Det har kommit så himla många pixelartspel. Och där hade vi väldigt lite gnutta tur men också hårt arbete. Att vi träffade 505 Games på The Mix som är en mix då för Media Indie Exchange. Den turnerar runt då i samband med olika konferenser och mässor och så är det en kväll där media och partners bjuds in och så är det olika indiespelsutvecklare som får visa upp sina spel. Så där träffar ju 505 Games. Deras brand manager visar sig vara ett jättestort Kingdom-fan som spelat hundratals timmar. Och de är förläggare av Bloodstained. Och Bloodstained har ju gjort cross-promotions innan. De har ju med Shovel Knight som en spelbar karaktär. Och då började vi prata, vilket var perfekt timing. För vi hade tänkt att göra ett lite mer gotiskt eller så här mörk setting. Anledningen är att Kingdom Newlands föregångaren hade då haft tematiska, vad ska man säga, holiday eller liksom, ja, högtider som du. Vad heter Halloween och jul, då kommer det upp typ Rudolf med röda mulen eller spökhästen och pumpar och sånt. Och just Halloween var väldigt populärt så att lite gå ifrån det här lite barnsliga med pumporna till lite mörkare. Så vi hade ju redan tankar om det och det var liksom ännu bättre att, men vänta lite, Bloodstained, det var ju sjukt coolt. Så vi fick ju då äran att plocka över då Bloodstained-karaktärerna. Och Bloodstained är gjort av Koji Igarashi som tidigare jobbade med Castlevania-serien. Och han kickstartade ju Bloodstained. Så det är ju dels var det en kul då att kunna föra över hans karaktär och lite cameos på olika saker i bakgrunden. Och så man kan då spela som Miriam och Alfred, Jebel och Sangetsu. Så spelet dels förändrade lite hur Kingdom spelas, så man hade liksom en unik gameplay feature.
Så det inte bara var en reskin. Och sen då hjälpte oss få uppmärksamhet att tack vare det här så ville till exempel PlayStation-bloggen göra en stor grej av det, och de når ju oerhört många miljoner människor. Så det var ett jättelyckat sätt att återaktivera Kingdom Two Crowns, vilket kan vara ett utmanande indiespel. Och vi märkte att det jag sett, det var ju, det fick ju bra genomslag i alla länder, men framförallt i Japan hade vi på PlayStation och Switch var det sanslöst bra försäljning. Jag tror på PlayStation var den bästa månaden någonsin, alltså bättre än när vi lanserade december 2018. Så att det, just det här att fortsätta jobba in varumärke, att fortsätta med uppföljare och nytt innehåll. Jag vet att många utvecklare vill göra nästa grej och göra nya saker, men man kan göra så mycket mer. Alltså, kolla på Shovel Knight också. De är också väldigt, väldigt duktiga på att fortsätta arbeta med spelet. Men de har väl haft lite konstig approach med att de har gjort ganska mycket gratis också av det nya de har släppt. Ja, men det är nog faktiskt modellen att göra det. Det gjorde vi nu också har vi gjort med Kingdom, att genom att man sätter in ett nytt innehåll så får man chans att synas igen och gamla spelare kommer tillbaka, vilket gör att då är det större möjlighet att deras vänner också upptäcker spelet. Så det finns en effekt, och det är faktiskt någonting vi såg redan på DICE. Det fanns ju ett spel som heter Hardline som var typ tjuv och polis, som inte blev så lyckat. Det var Visceral som gjorde det. Inte att spelet var dåligt, absolut inte. Men de försökte väl kanske rikta sig för mycket till Call of Duty-publiken istället för Battlefield-publiken. Men vad som hände då var ju att Battlefield 4 gick ju så himla bra och fortsatte att sälja jättebra. Det är jättemycket aktiva spelare. Så att för att hålla igång Battlefield medan DICE jobbade på Battlefield 1, så fick ju DICE LA ha ett litet team som gjorde gratis uppdateringar. Ibland var det enklare saker som att lägga till nya vapen, men ibland var det göra en remaster på en gammal BF2-karta eller göra community-kartan. Och allt det släpptes fritt. Och då märkte vi att nya spelare kom in och gamla spelare kom tillbaka. Så att det hjälper liksom basspelsförsäljningen, kan man säga. Och nu är ju spelmarknaden så himla stor, så att även om du har haft en lyckad lansering, att du ett år senare gör någonting absolut värt att göra det fritt än att bara sälja till en liten del av din befintliga publik som dessutom då måste vara aktiv. Så jag rekommenderar verkligen att hellre göra fritt innehåll. Alltså det är bättre för att aktivera basspelet. Men det är intressant, för jag tänker att det är ju lättare att tänka sig det om man har ett spel med löpande intäkter, med liksom prenumeration eller om det är reklam eller någonting. Men det är klart att det kan vara bra även om du har en premiumförsäljning till exempel. Mm. Men där säger du något intressant, för det är nästa stora utmaning. Vi är inte där än, men man ser ju att Sony har blivit mer aggressiv på PS Now. Microsoft kör jättehårt på Game Pass det här med prenumerationer. Och det kommer väl säkert få en större genomslag. Det är ju så otroligt bra deal ju om man är en aktiv spelare, och vi märker ju det på Xbox, att är det på Game Pass får du oerhört många nya spelare till ditt spel, men att bara släppa på Xbox direkt är rätt svårt som indiespel. Antingen är folk ointresserade att de spelar liksom sina FIFA och Fortnite, eller så är man på Game Pass för det är så bra deal att det är där du har så mycket att konsumera, så varför ska jag betala för spel utanför Game Pass när jag inte hinner spela allt som finns på Game Pass? Ja, just det. Nej, men marknaden ändras hela tiden, och ja, det har väl det här samtalet visat på, om inte annat. Ja, verkligen. Men jag tänkte vi skulle ta och gå in på segmentet Spel under lupp. Spel under lupp. Och där har ju du valt spelet Law of the West, och då undrar jag varför. Ja, det är en gammal klassiker, ett westernlir som jag spelade på Commodore 64. Och man är alltså sheriffen i en stad jag har glömt namnet på. Du ser liksom lite bakifrån, du tänker att du ser din hand och du ser din pistol i hölstret, och så är det då den här lilla staden, nybyggarstaden framför dig, och så kommer då personer ut på scenen. Det kan vara en revolverman, det kan vara en liten pojke, det kan vara en dam, eller det kan vara din vice sheriff, och så börjar då dialog. Och rent teoretiskt kan man bara dra pistolen och skjuta alla och liksom komma till slutet av dagen. Men den här dialogen då är ju flervalsdialog, ungefär som i ett LucasArts-spel. Så det var en slags, vad ska man säga, svenska uttrycket, branching dialogue path.
Ja, just det. Att beroende på vad man väljer så får du olika svar och sen får du då andra alternativ. Så du kunde ju ta reda på och få tips om att tåget, banken skulle rånas eller tåget skulle rånas. Och då kom det en annan scen där du skulle stoppa rånarna. Du kunde till och med komma i situationer där istället för att de drar vapen på dig så är de övertygade att det inte är lönt att skjuta och kasta sin revolver så att du kan arrestera dem fredligt. Och det här tycker jag var så oerhört häftigt att den här liksom möjligheten att konflikterna löses inte enbart genom att skjuta. Och det här liksom äventyrsmomentet att vad händer om jag säger detta? Eller? Jag tyckte det var ett, för sin tid ett oerhört komplext spel men också väldigt, väldigt spännande, väldigt intellektuellt trots att det var rätt simpelt egentligen. Man var sheriff, vandrade runt och skulle arrestera skurkar, men väldigt, väldigt bra alltså. Ja, jag känner inte till det här spelet sedan tidigare, men det är väl det också, det är ju väldigt speciellt när man själv första gången blir exponerad för liksom, en unik spelmekanik. Och jag tycker ju att, som du är inne på det här med när man väljer, har dialogval och det kan ta, få olika utfall beroende på vilken väg man tar och så. Det är ju väldigt simpelt egentligen rent tekniskt, men det är ju väldigt, väldigt kraftfullt måste jag säga. Och där var ju också det här roliga med, beroende på vad du har sagt till en person, kunde det sen reflekteras i ett annat möte. Att du hade pratat strunt om vice-sheriffen eller någonting, eller du hade förolämpat någon. Och då kunde du få andra positiva eller negativa påföljder i senare möten. Då. Ja, just det. Och det är ju sådana grejer blir man ju impad av om det händer i ett spel, om det har släppts 2020 också egentligen. Ja, faktiskt. För det har inte blivit mycket mer avancerat än så. Även om vissa har gjort försök och sådär, så är det ungefär på den nivån det ligger. Mm. Så det var ett bra spel för spel under lupp, måste jag säga. Jag tänkte bara avsluta här med, och vad tror du om framtiden för publishing? Vad har vi att se om vi tittar i kristallkulan? Oj, ja, det är ju spännande. Det är ju som sagt, jag tror ju en del går mot att eventuellt bli liksom produktionsbolag, nästan som liksom Netflix-modellen. Det är lite mer utmanande för det ska göras mer content för mindre pengar. Så vidare då inte man liksom lyckas växa marknaden. Samtidigt så tror jag att förlag, man pratar om digital distribution, att vad behöver man förlag till? Och visst, många, man kan göra self-publishing, men då ska du vara expert på allting. Så på ett sätt, har du en förläggare som Raw Fury eller Coffee Stain eller liknande, så är de ju, tar de ju hand om saker. Det kan ju vara finansiering, det kan vara marknadsföring, relation med plattformsägare, stå för QA och lokalisering. Vilket gör att då kan man liksom koncentrera sig som utvecklare på det som är viktigast. Att liksom göra själva underhållningen i kärnspelet bra. Så jag tror definitivt fortfarande att förläggare fyller en viktig funktion att hjälpa till att kommersialisera spel. Just det. Och vad finns i framtiden för din egen del i spelbranschen? Ja, jag började ju, när vi spelade in detta så började jag ju precis nyligen på Embracer Group. Jag trivdes ju väldigt, väldigt bra på Raw Fury, men jag fick ett erbjudande jag inte kunde tacka nej till. Och jag har ju känt vdn för gruppen väldigt länge och det är alltså moderbolaget till THQ Nordic, Deep Silver, alltså Koch Media, Amplifier, Game Investment och Coffee Stain. Så det är väldigt spännande, en roll som senior advisor. Annars så hoppas jag ju också, jag skulle ju vilja fortsätta dokumentera spelhistoria och skriva spelböcker. Det är någonting jag gör på min fritid när jag har tid helt enkelt. Att det är mer ett passionsprojekt än det är någonting man kan leva på. Ja, det kan jag varmt rekommendera lyssnarna att kolla in dina böcker som du har skrivit. Jag kan länka också i show notesen här. Men det vore intressant. Jag, i spelskaparna så brukade jag förr fråga vem ska jag intervjua härnäst. Men jag har slutat lite grann med det för att jag har redan så många i backloggen så att säga. Men jag tänkte, i och med att du har känner så många och även har, i dina böcker har skrivit om så otroligt många personer i den svenska spelbranschen, så vore det ändå kul att ta frågan ur pensioneringen och ta fram den igen. Oj, det här var klurigt. Du har ju hunnit ta upp så himla många intressanta personer. Har Peter Zetterberg varit med? Nej, det har han faktiskt inte.
Ja, men där har du en intressant person. Han, jag vet ju att Oskar Burman och andra har ju pratat lite om UDS-resan, men han är ju dels en otroligt rolig, trevlig person, men han startade UDS och han var ju den som var bakom affären med uppköpet av Mojang. Så han har en hel del intressant att berätta, och nu jobbar han med ljudspel, alltså Alexa-spel där man helt enkelt pratar med en högtalare och lyssnar på. Som också är väldigt intressant. Ja, nej, men det är helt sant. Jag borde definitivt prata med honom. Men kanon Martin, då har jag bara en fråga kvar. Och det är, hur kan man kontakta dig eller följa dig? På Twitter heter jag Martin Lindell i ett ord. Och på Instagram Manual Martin. Och finns på LinkedIn och finns på webben på martinlindell.com. Okej, perfekt. Stort tack för att du ställde upp Martin. Det var superkul att snacka med dig. Ja, jättekul. Tack så mycket.